Kan man hålla på länge som helst när man ska backparkera ett fordon på parkeringsplats? Nej, det kan man inte göra förstås, utan det finns någon typ av tidsgräns. Kan inspektören vara så pass uppfinningsrik att han ber dig backparkera in på vänster sida då? Kan man då be inspektören om hjälp ibland? Ja, nu har jag parkerat. Står jag bra nu? Kan du gå ut och kolla om jag står bra? Ja, hej. Nu tänkte jag prata lite och berätta lite för dig angående parkering och parkering på ett körprov och närmare bestämt då när du backar in i en parkeringsficka. Jag som berättar här för dig heter Rune Bolin och har arbetat som trafikinspektör på Trafikverket Förarprov. Jag har bedömt lite drygt cirka 5,5 eller lite mer än 5,500 körprov för behörighet B. Och det är utifrån den erfarenheten och kunskapen som jag berättar de här sakerna för dig. Parkering är ett av de manövreringsprov som kan förekomma på en uppkörning. Det förekommer inte alltid, för det är inte tvingande moment, utan det enda som är tvingande, så att säga, manövreringsprov som ska alltid ingå på ett körprov, det är backning. Men när vi pratar backning in då i en p-ficka så är det ofta så att inspektören försöker få till en kombinerad backning och parkering. Så att de här två, de hänger ihop lite grann i alla fall, skulle jag vilja säga. Att backa in på en parkeringsficka kräver ju att du har hyfsat bra koll på fordonet. Var fordonet tar vägen. Sikten är ju lite begränsad så att säga när man åker bakåt. Du kan förlita dig på speglar, sidospeglar, innerspeglar. Du har också kanske en backkamera i den bilen som du kör. Jag kan passa på att beröra det på en gång. Det här med teknik och ta hjälp av teknik under backning och parkering på ett körprov. Det är helt okej. Är det så att det piper när du kommer för nära någonting så ta hänsyn till det, lyssna till det. Finns det en backkamera på bilen som du har kört upp med när du ska backparkera, så använd den förstås, självklart. Den finns ju där som ett hjälpmedel för dig som kör. Men förlita dig inte, och visa framförallt för inspektören att du inte bara förlitar dig på kameran. För du har ju ett huvud och du kan röra nacken och så vidare, så att det vill ju inspektören förstås att du gör. Och särskilt viktigt är det då när du ska backa in att du faktiskt har bra uppsikt runt omkring bilen. Vad är det du ska tänka på då? Du ska tänka på ett flertal saker förstås när du backar. Du ska tänka på uppsikt, du ska tänka på växelval, vilken hastighet du har, vad andra trafikanter gör. För allt som oftast, eller precis nästan alltid är det så att det finns andra människor på den här parkeringsytan. Det är ytterst sällan som ni har en hel parkeringsyta för er själva när du ska göra din backning på körprovet. Så vad gör de andra trafikanterna? När du kör fram där och du kanske har fått en ficka utpekad för dig, eller att du själv har fått välja en ficka du ska backparkera in på, så är det förstås viktigt att se vad gör alla andra människor. Kommer någon och går här? Är det någon som är på väg att parkera i en annan ficka? Är det någon som är på väg åt andra hållet? Vad är det som händer? Var uppmärksam och visa inspektören att du är med på att det finns andra människor runt omkring dig. En av de viktiga sakerna på att röra sig med bil på en parkeringsficka är ju samspelet med andra trafikanter. Och samspelet är ju otroligt viktigt i trafiken. Inte minst när du parkerar. Oavsett om du backar eller kör rakt in. Är du osäker inför uppkörningen? Riskera då inte bli underkänd, utan boka in en körlektion med Trafiko i Trafiko-appen för att se hur du ligger till. Bokar in en körlektion med Trafiko så kommer våra lärare hämta upp dig på den plats du har valt. Och i appen hittar du även all teori du behöver för att klara teoriprovet. Så ladda ner appen idag och kom igång direkt. Så hur ska du göra då egentligen rent praktiskt? Ja, får du uppgift att du ska parkera på samma sida som du kommer att köra på. Ja, då finns det lite olika alternativ att använda sig av, och rent tekniskt tänker jag att det ska du diskutera med din handledare eller med din trafiklärare. Trafiklärarna framförallt, de är ju proffs på det här att lära ut olika tekniker för att parkera. Vad inspektören vill se, det är att du har grundläggande koll på det här.
Du behöver inte bara kunna vara så duktig att du kör fram och bara tjuff och så glider du in i sådana där snygga rattag och så pang så sitter du där i fickan. Utan en del kan ju tycka att de jobbar ganska mekaniskt. De kör fram, stannar där, de tar det som mått, ja hörnet ska vara där, då ska jag vara där, sen lägger jag om fullt och sen styr jag så mycket till vänster så jag kommer där och ska det vara i linje med den bilen så. Och sen drar man tillbaka ratten fullt och så vidare. Och det är helt okej att jobba på det sättet. Är det sättet som du bemästrar, då är det du ska göra. Och är du lite osäker på det här andra, lite mer fria sättet att parkera, då tycker du ska hålla dig till de här grunderna som du säkert har lärt dig på trafikskolan. För att det finns ju olika sätt. Du kan köra rakt fram, lägger om fullt och backar in. Du kan köra snett upp till vänster så kanske och sen backa in. Och då pratar vi om parkering på höger sida, alltså på samma sida som du kommer att köra på. Kan inspektören vara så pass uppfinningsrik att han ber dig backparkera in på vänster sida då? Att du kommer här, du har parkerade fordonen på den sidan, du kör rakt fram och så säger han, nu ska du backa in på rutan till vänster där. Ja, visst kan han göra det. Ja, absolut. Och då, det är inte så ofta man gör det, så den är lite lurig. Så se till att du övar på det också. För att det är inte alltid så att du får backa in på höger sida. Fickorna kanske som är lediga, de ligger på den vänstra sidan. Men tekniken där är ju faktiskt densamma egentligen. Och allting du behöver tänka på är ju detsamma också. Samspelet med andra trafikanter, uppsikten, att du ser dig för, att du gör en bra bedömning på om hur du ska ta dig så att säga, från punkt A som är utanför parkeringen och in på punkt B då, som är när du står i rutan och har parkerat. Parkeringsuppgiften är ju ett så kallat manövreringsprov och manövrering det har att göra med att hantera bilen, att kunna kontrollera bilen. Både färd framåt och färd bakåt och backning och backparkering i det här fallet. Så här ska ju förstås inspektören hålla ett öga på hur du hanterar det här med styr, att du kan styra bilen och få den dit du vill. Att du inte drar åt vänster fast bilen egentligen ska till höger eller tvärtom. Att du jobbar bra med pedaler, broms, gas, koppling, så kallad dragläge om du har lärt dig det, vilket jag hoppas. Ja, vilken växel ska man använda då när man ska backparkera på sin bil? Ja, backväxeln förstås då. Den ställer du in både vad gäller automat och manuell på olika sätt förstås. När du kör med automat sen då reglerar du hastigheten med bromsen och med gasen. Kör manuell bil så har du ytterligare en parameter, nämligen kopplingen. Och här finns det lite olika sätt att hantera det här med att reglera hastigheten. En del lär sig, vad jag skulle vilja säga, den lite sämre varianten. Och det är att jobba med broms och koppling. Och reglera hastigheten på det sättet, vilket fungerar i väldigt många fall. Men som jag skulle rekommendera det är att du lär dig att jobba med gas och koppling, hitta dragläget och på så sätt reglera hastigheten. Och självklart använda bromsen om du behöver det, om du märker att oj nu kommer jag för nära, nu bromsar jag och så gör jag ett litet omtag här igen. Är det okej då, när jag ändå nämnde det, är det okej att liksom göra ett litet misstag när du ska backa in bilen? Ja, alltså om du kommer och märker som jag sa nyss att du backar bakåt och så ser att oj nu kommer jag lite för nära den här bilen och så väljer du att köra fram igen och göra om, ja det är ju självklart helt okej. Om du bara backar på och inte ens uppmärksammar att nu kom du lite väl nära här så att det är inspektören som får trycka på bromsen eller ber dig stanna för att det här blir riskfyllt, ja då kan man diskutera, då är det säkert inte okej. Utan då kan det faktiskt vara så att det här leder till ett underkänt körprov. Men det måste inte komma perfekt på en gång. Och ett plus i kanten är ju inte plus i kanten i sig att du kommer för nära en annan bil. Men ett plus i kanten blir om du själv upptäcker det och gör om det. Kan man hålla på länge som helst när man ska backparkera ett fordon på parkeringsplats? Nej, det kan man inte göra förstås, utan det finns någon typ av tidsgräns och exakt var den tidsgränsen går, det kan man inte uttala sig om, utan det är situationen som avgör det. Om inspektören tänker att nej, nu håller på och försökt att ta oss in här i 5 minuter, nu måste jag säga att vi får avbryta det här och köra vidare, då kommer du mest sannolikt inte heller få en ny chans att göra en backparkering under körprovet.
Men några minuter, ja det kan man säkerligen räkna med att det får du faktiskt. Så att försök att ta det lugnt när du ska parkera. Stanna till, tänk igenom, se dig för ordentligt. Hur är det egentligen? Kommer några, är det läge att parkera och börja backa nu, så ta ett andetag, slappna av och sen börja planera för att backa in din bil. Det är ingen stresssituation och det är ingen Alltså du har inte så här, ja nu ska vi se om du klarar det här på 15 sekunder, ja då är det godkänt, och allting över 15 sekunder är underkänt. Så det finns ingen tid att hålla på det sättet på körprovet. Så ta dig en tid på dig och ta det lugnt och avslappnat, så ska du se att det går bra. Finns det någon särskild hastighet som är rätt då? Nej, egentligen inte. Den hastighet som är rätt är den hastighet där både du och passagerare känner sig trygga med situationen helt enkelt. Går det för fort, då kommer inspektören att känna att det här litar jag inte på. Då trycker jag på bromsen och ber dig stanna till lite grann. Du borde själv också träna på att hitta den här rätta hastigheten. För det handlar om att du ska hinna upptäcka alltihopa. Du ska hinna upptäcka situationer eller risker under din backning som kan dyka upp. Det kan vara andra trafikanter som rör sig, det finns gående, det är cyklister, det är folk andra som ska backa eller parkera, lasta in och ut varor eller vad de ska göra för någonting på den här platsen. Så det finns en hel del risker förknippade med att backparkera. Det gör det faktiskt. Och då ska du inte ha en högre hastighet än att du faktiskt kan ha koll på dem och kunna reagera om någon situation skulle uppstå. Okej, för att summera den här situationen med backparkering på körprovet, och så kan jag säga att det är inte nödvändigt att du lyckas perfekt första försöket. Det är okej att göra mindre misstag. Ett extra plus i kanten är förstås om du upptäcker själv att du är på väg att göra någonting fel och rättar till det. Uppsikt, samspel med andra trafikanter, upptäcka risker är väldigt viktigt i parkeringssituationer överhuvudtaget, och backparkering är kanske extra viktigt för då åker du bakåt. Och vet du vad som gäller när du backar? Vem har väjningsplikt när du backar? Ja, det är du som backar förstås. Så att du har ju ett extra ansvar i en sån situation. Och en annan sak som jag kan säga också är att inspektören ber dig inte att göra den här uppgiften för att fälla dig, utan för att kunna godkänna dig med gott samvete och veta att den här personen kommer att klara sig själv sen den gången de ska åka till den lokala butiken och storhandla inför någon helg eller liknande, så kommer de att fixa det här. Så det är därför inspektören ger dig den här uppgiften. Det är också värt att tänka på. Kan man då be inspektören om hjälp ibland? Ska du kunna tänka säga så här? Jag kom på en sak här nu. Att, ja, nu har jag parkerat. Står jag bra nu? Kan du gå ut och kolla om jag står bra? Jag som inspektör skulle faktiskt inte gå ut och kolla så att bilen står bra. Utan om du känner dig osäker och vill kolla en sån sak, ja, då får du göra det själv faktiskt. Om du har behov av det. För där är det alltid okej att öppna dörren, titta hur det står i relation till andra parkerade fordon, hur står det i relation till linjerna, om det finns sådana. Kan du komma ut överhuvudtaget? Kan din passagerare komma ut ur bilen? Eller kan de som du står parkerade bredvid, kan de komma in och ut ur sina bilar? Sådana saker är också förstås sånt som inspektören tittar på, som du ska vara uppmärksam på under själva backmomentet innan du då säger att du är klar. För det är vad inspektören kommer att be dig göra, att backa in på den här fickan där och säg till när du är klar. Och när du är färdig då ska det ju stå bra. Jag skulle säga att jag känner mig nöjd. Du känner dig med den? Ja. Mm. Då ska inte inspektören behöva göra några ytterligare saker egentligen, utan då ska ni kunna säga okej, bra, tack så mycket. Nu kör vi vidare på uppkörningen. Ja, jag tror att jag har täckt in det mesta här nu vad gäller backparkering, och jag hoppas att du har fått hjälp av det jag har sagt här idag, och att det är någonting som du kan ta med dig när du övar tillsammans med din trafiklärare eller tillsammans med din handledare, och att du sen när du kommer till körprovet och får backparkera att du kommer lyckas bra med det. Lycka till! Kör du manuellt växlad bil så skulle jag absolut inte rekommendera att du använder någonting annat än ettans växel. En del använder kombinationen broms och koppling.
du sa ettans växel, vi ska ju backa in. Ja, självklart. Och även automat också, det var reverse. Så vi kan ju börja därifrån, vilken växel ska man börja använda? Kan du... kör automat. Ja, jag vet inte ens... Men hallå, här sitter jag och svamlar. Det är klart jag ska ha backväxel. Så att, börja därifrån. Ta om